Allting började med filmen Help. När jag var och såg den, jag var 6 år. Min brorsa, jag fick inte komma in egentligen. Min brorsa smugglade in mig. Mina två brorsor smugglade in mig på den här filmen. Det var en tältbiograf, minns jag. Och jag kom in där och såg den här filmen. Då fick jag grepp om den där stjärnan som finns långt där borta. Nämligen musikens kraft. Och direkt nästan så ville jag starta ett eget band där på Bohusmalmön ute i västkusten. Och vi hade någon gitarrist som hade en sträng bara eller sånt där. Vi skulle ut och spela på dansbanan där, det blev aldrig av. Men jag gav inte upp för det. Jag kom hem så tjatade jag på mina föräldrar. Jag måste ha en trumma. Jag fick trumpinnar då som jag trummade på påskägg, minns jag. Sen i alla fall till julklapp. Till slut så fick jag den där trumman. Och så fick jag också det året Rubber Soul av Beatles. Deras uppföljare av Help. Och jag var i himlen när jag fick det. Han började med trumma för att han skulle lugna ner sig. Och alltså göra någonting som var åt musik till, så fick han börja med trumma, fast han var väldigt liten då. Och sen så, när han kom i skolan, så märkte vi att han var musikalisk. Och då fick han musikundervisning i skolan i trumpet. Och då sa den här läraren till mig att inte en på 100 har jag haft som har lärt sig så fort. The excitement that makes your day. Oh, sen lade jag av med musik. Det var inget roligt längre. Jag spelade piano ett år, det var hemskt. Cello ett år, det var också hemskt. Sen på gymnasiet, då tog det tag igen. Då fick jag tag i den där stjärnan igen. Det var Louis Armstrong och Jack Teagarden en klasskompis vars pappa hade såna här stenkakor. Det var helt fantastiskt. Och då satte vi ihop ett Dixieland-band och då fick jag såna här riktigt sug efter musiken igen och ville bara bli musiker.